Bra, vi kör igång. Visst. Hej Hein. Tjena Anders. Kul att se dig. Ja, tack tillsammans. Du är ju första bas. Ja. Och har varit med i kören. När började du i kören? Jag började 68. Ja. Ja. Det var ganska många som började där vid den tiden, va? Ja, det förestod ju ett 50-årsjubileum och det, jag tror det samlades sångare helt enkelt och så byggde man upp en bra kör för jubileet. Ja. När vi fick så många gäster också från Danmark och Norge och Finland och så. Ja, vad kul. Så det var ju stort. Beryktade året 68. Ja, det var häftigt. 5 år innan jag föddes. Du ser. Vad är det som gör att du är med i Akademiska kören? Varför är du med? Triggereffekten var egentligen, jag läste historia på den tiden här på en gammal fin institution här i stan och då hade vi jätteroliga postseminarier och då dök det upp en kvartett ibland från AK och sjöng Bellman och lite annat roligt. Jag gick och grunnade på det här och en gång så var en av våra egna historiker med och sjöng Lasse Agnemar och tänkte, fan kan han sjunga det, då kan jag också. Ja. Och så anmälde jag mig till Lennart Lindberg som ändå stod och sjöng tenor där och så blev det på den vägen då. Ja, vad kul. Och fortfarande med. Still going strong. Ja, ja, jag har varit borta länge från kören här också, jo. Men återkommit då, som så många andra också. Som så många andra. Du har ju ett uppdrag i kören som internationell sekretär. Vad är det du gör då? Jag har väl, det skulle vara International Secretary, skrev jag själv som ett förslag och vederbörande som skrev ut det begrepp väl inte riktigt vad det handlar om utan så blev det som det blev. Men jag skött så att säga utrikeskorrespondens ett tag och organiserade också resor och liksom stod för den delen av verksamheten. Det var några år sedan nu. Men då, titeln har ju bara hängt kvar. Ja, ja. Den hänger på. Ja, men vi har ju en hel del internationella kontakter ändå, eller har haft och hoppas jag kommer fortsätta ha framöver. Ja, ja, Fred, det ska vi väl sparka igång nu, tycker jag. Ja, nu är det dags. Jävligt. Nu är det dags att dra igång igen. Du är en av de mer meriterade akademikerna i det här sällskapet, tänker jag. Och då kommer ju så här den viktiga frågan såklart, hur akademisk är egentligen Akademiska kören? Den började som egentligen jag tror en äldre tjänstemannakör 1919-1920, det var ju inte studenter direkt som sjöng då utan det var folk som var liksom körknuttar och lite likasinnade plus lite förståndspersoner ute på stan som hade pengar och sådär, så gick det igång. Men sen blev det ju en utpräglad studentkår så där, framåt 40-50-60-talet, när jag var med så var det ju studenter helt klart. Mm. Det är ju också personer som, det är ju en liten blandad bakgrund så det är ju inte bara akademiker från universitetet som nej, är utan det är ju lite olika. Nej, det är det verkligen. Jag tänkte vi är väl ett tror 2 professorer och 3 medicinadocenter. Ja. Men sen hade vi också tagit 3 busschaufförer. Vi är väl fortfarande 2. Ja, så att det liksom sträcker sig däremellan. Ja. Men tyngdpunkten tycks ändå vara Chalmers. Folk som har gått på Chalmers mer eller mindre. Och, och det är mycket Volvo tror jag. Och före detta Volvo och sådär i medlemskåren. Så att där ungefär ligger det. Mer akademiska är vi inte. Så idag är vi inte så akademiska egentligen kan man säga. Nej, men vi försöker. Vi har ju alltid haft några så att säga, akademiska gnällspikare i kören. Ja. Jag får snart överta den rollen också. Så att vi vill alltid påpeka hur det egentligen ska uttalas. Ja, just det. Ja, och så vill vi gärna sjunga på originalspråken och inte bara göra det alldeles för lätt för oss. Så att vi försöker hålla den nivån i alla fall. Och så finns det ju en viss ton av akademisk humor i det vi gör också. Ja, det hör ju till saken. För att kören och liksom spexargardet på den tiden på 60-talet, de gick ju inte att skilja på. Det var ju många spexare i kören. Och många kormedlemmar som också ställer upp på spex och så vidare. Så att den linjen har vi hållit också. Kul, så där ser man. Det är blandad grupp idag. Det är roligt. Det. Och det finns ju höjdpunkter. Nästa fråga är väl vad som är så bra med detta då. Ja. Det finns ju höjdpunkter i körlivet. En del tycker att det är toppen att sjunga konserter och sjunga jättebra konserter med mycket övertoner och publikstöd och så. Och det är klart att det är. Men det finns ju de där extra momenten som man ju aldrig kommer åt utan de inträder spontant och de är ju några stycken. Och den allra senaste var egentligen när vår förrförre dirigent Jan Ivar kom på besök. Han har haft en stroke och varit väldigt dålig men har repat sig och kom på en sittning och satt med och sjöng och höll tal och liksom var verkligen igång. Och stämningen var ju, vi höll ju på länge så att stämningen var fin också. Och till slut reser sig Jan Ivar upp och säger, pojkar, en sak till. Kan ni fortfarande Sverige? Mm. Alltså Heidenstam och allt det där. Stenhammar. Ja. Oh, alla har inte sjungit på ett bra tag. Ja. Och så säger någon också konservariant. Ja. Så alla skärpte sig. Och så sjöng den. Och den satt. Ja. Och det var inte bara Jan Ivar som hade tårar i ögonen. Nej. Så att, det är häftigt. Alltså, sådana här rörande moment finns i den här verksamheten som man kan leva länge på. Och de hittar inte någon annanstans egentligen. Och de kan inträffa nästan när som helst. Fan, man vet inte. En rulltrappa i Prag, det är ju det klassiska. Det har ju också hänt. Ja, det är mycket sådant.
Ja, vad roligt. Tack för att du ville dela med dig av det. Så att, du har säkert mycket mer att berätta. Vi kan återkomma till det. Gör det. Tack för det. Okej. Hej.